Sara Skyttedal, hej, välkommen. Och det är Sara Skyttedal från KDU. Nu så är artikelförfattaren Sara Skyttedal här, välkommen. Tack så mycket. Du sitter också i partiets styrelse och du är då ungdomsförbundets ordförande och riksdagskandidat. Jag ber att hälsa välkommen till Sara Skyttedal som är förbundsordförande för Kristdemokraternas ungdomsförbund. Alltså, borgerlighet är ett tydligt avståndstagande från allt det som rödgröna står för. Det är ett tro på människans potential. Vi kristdemokrater tar ju också avstånd från både liberalism som socialism. Vi tror att människan så att säga inte bara är ensam är stark utan är beroende av andra människor. Det låter lite som de gamla moderaterna. Nej. Eller vad säger de det? Nej, jag vet inte om det är, eller låter som de gamla moderater. Jag tycker det låter som en ny fräsch kristdemokrati, ja. Radikal islamism, det är varken en psykisk sjukdom eller en effekt av det västerländska. Nu blev det radikal islamism, men i din artikel det gör du bara för islamism. Som likt nazism och kommunism är beväpnade doktriner som vill bemästra världen med våld. Och att säga att och det då säger du att islamism, men islamism är en fritidsgårdar islamism, eller KBT. Islamism är det. Okej, det finns anhängare, det är precis, och alla ska bekämpas precis, med alla medel. Ja, med alla medel, de demokratiska. Vill vi ha en demokrati, då måste vi använda de medlen. Och de är upp den demokratiska tanken. Alltså det här som ni föreslår, det är precis det de vill. De vill i lugn och ro kunna fortsätta islamiska staten. De vill fortsätta utveckla sitt kalifat och utvidga det i lugn och ro.